I den här uppgiften så har jag en rektangel som har ett hörn i origo och ett hörn i motstående hörnet i punkten A, B på det här sättet. Och jag ska ange koordinaterna för mittpunkterna på rektangelns sidor. Och de har jag förberett genom att markera med grönt. Och jag kan direkt här ta och skriva in vilka koordinater de här mittpunkterna har. Och det kan jag eftersom att här så vet jag att jag har origo och då är y-värdet lika med 0 och y-värdet är 0 längs hela den här linjen. Och här så har jag x-värdet 0 och här borta har jag x-värdet a. Så därför vet jag det att x-värdet för den här punkten det är a halva och y-värdet är 0. Så jag får a dividerat med 2 här. Och y-värdet 0. På samma sätt på den övre punkten här så har jag samma x-värde, alltså a halva. Men y-värdet är ju inte 0 nu utan nu befinner jag mig här uppe på den nivån. Och då är y-värdet b överallt längs den här linjen. Så därför får jag a halva b där. På den här punkten här borta så har jag då x-värdet. Är 0 eftersom jag befinner mig längs den linjen. Så det är 0. Y-värdet är halvvägs upp hit som var b. Alltså y-värdet är b halva. B genom 2. Sådär. Och på den här sidan så har jag då att x-värdet har blivit a. Och y-värdet är fortfarande halvvägs upp dit. Alltså b halva. Så där har vi koordinaterna för mittpunkterna.